Oj, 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 oj. Tycker du det kan bra? Nej, det värsta jag har varit med om. Har det hänt något? Rör den inte! Vad? Hur tyst! Säg inget. Åh, jag trodde min sista stund var kommen. Det måste vara en skorpion. Eller något som har kommit med grönsakerna. En skorpion? Ja. Det finns väl inga i Sverige? Ja, man vet aldrig. Om hösten. I vart fall så var det något mycket giftigt. Ska du verkligen? Att du vågar, pappa? Vi kanske borde ringa polisen. Jag ska nog greja det här. Men håll er en bit ifrån. Skorpion som kan jama till och med.